Hej, Simone från Lilla Vilt här. Vi ville bara berätta att vi smyger igång våran sommarsäsong nu på måndag. Öppnar upp för lite lunch och lite senare här kommer vi köra igång våran vanliga middag också såklart. Ni kommer också hitta oss ute i solbaren som vanligt på torget. Ni kommer hitta härlig god glass från Rättvis glass och goda drinkar att svalka er med såklart också. Hoppas vi ses!